Alltså det viktigaste när man gör en överraskning, det är att hålla koll på när liksom själva personen som ska bli överraskad kommer, så att överraskningsmomentet är där. Bianca, när han kommer, då, du vet hur den funkar. Vad sjunger vi då? Ja. All night long. Nej. Nej. Oh. Hallå? Nej. Och ta fart. Jag tyckte ändå det var lyckat. Alltså jag fick ju till den där. Det var bra. Åh jävlar. Nej, vad fett. Men gud, jag hade... Det är bara vi. Alltså, men det är det jag ville. Det var det jag önskade mig. No. Men han blev ju livrädd för fan. Och jätteglad. Han var ju helt i chock. Men han vet ju inte att nu kommer ju alla hans killkompisar. Han är ner på nedervåningen nu. Mm. Visa typ när du gamar hur det ser ut. Okej, jag ska. Jag håller på att sätta på den nu. Frågan är om vissa går ut där och så sitter ni bara. Bara där, eller hur? Det är väl roligt. Ska de ställa sig och gömma sig någonstans? Så tanken är ju när han kommer ut i trädgården ska de sitta där allihopa. Och sen ska vi bara ha en mysig, härlig födelsedag ute i solen. What the fuck? Vad gör ni här? Åh, jävlar! Vad fan gör ni här? Ja! Vad gör ni här? Vad gör ni här? Nu kan partiet börja! Åh, herregud, mamma. Nu ska jag berätta för er då. På menyn idag så står Benjamins burgare. Ja, och lite knott också, det ingår. Theo blev jättepaff att kompisarna var här. Benjamin står och gör sina grymma burgare. Han är på bra humör. Och nu, åh jävlar vad mycket frugor. Det här kommer bli toppen. Men du kommer ju bränna plasten. Kommer jag? Ja, det kanske jag gör. Just vad fan det. Gör det? Men jag trodde det var papper. Nu är det ju plast här på. Vad fan hände precis? Vem fan lägger plast på jag en jävla grill? Jag trodde det var papper. Okej, jag behöver pålägga nu. Ja, det där var jävligt oklart. Ja, ja, ja. Vi glömmer bort det och så går vi vidare i livet. Fy fan vad gott det här kommer bli, förutom plasten. Mm. Alltså de här jävla knotten. Oj, det är flugor i såsen här också. Nej. Nej, det är flugor i min maj. Vi tar bort det. Fan, jag som... Åh! Jävla skit! Jävla dålig start! Vem har lagt osten där? Janka, du kan ta osten här. Vad fan ska jag ha den? Janka, Janka! Ja, jag står ju här i redo. Jag, måste vi sitta runt här? Men gud, kommer det ännu fler nu? Ja! Det är katastrofalt. Så äckligt. Sen kommer de här knottjävlarna. Och bara förstörde allting. Vi, mamma, vi dukar där inne! Ja, in med dem då. Okej då. Ja då. När vi hade som trevligast, så kan den jävla knottmyggskitarna. Jag älskar det här. Ja, nu låter jag förbannad, men det blir jag. Fan, kan hon inte bara flytta härifrån snart? Va? Vem kom på idén att vara här ute? Jag fattar inte det. Åh, vad fick in i näsan? Ja, fy fan, vad äckligt. Vi ska leva ute hundra. Allihopa. Vill ni se hela avsnitt av Wahlgrens värld så kan ni gå in på dplay.se genom att klicka där. Där nere. Klicka där. Och ni gör det bara. Hejdå. Hejdå.